God afton. I den allsvenska fotbollstoppen vill ju alla åt AIK. Helsingborg på tredje plats med en match mindre spelad är kanske det största hotet. Men så var det ju det där med den svårflörtade hemmapubliken på Olympia. Förutom en helt skrikande speaker så är det tyst på Olympia. Nu måste Helsingborg be sin egen publik att hålla på HIF. Publiken får gärna bua, men jag tycker de ska göra efter matchen. De ska istället hjälpa laget fram. För att jag vet att spelarna älskar att få det här stödet. Helsingborg med tre manna kedja och ändå Mattias Jonsson på mittfältet försökte få publiken på humör den första kvarten för IFK Norrköping. Stavrum växpelade med Jonsson som fick för mycket fot under bollen. Arvid Stavrum slarvade en del men skapade ändå något på egen hand. Den här vändningen är snygg men filmningen som ni ser här, den är vidrig. Domare Martin Hansson gick på bluffen. Straff Stavrum mot Eddie Gustafsson. Segrare, rättvisa. Ja, jag gör ju på mitt sätt och jag försöker liksom läsa. Det är ett spel, jag menar, det är 50-50, det är som i schack. På tal om schack, vad sägs om ett snyggt drag från en arbetshäst till en löpare? Målet av Mikael Blomberg, passningen den geniala från Jonas Wallerstedt. 1-0 till IFK Norrköping som därmed tog sats mot femte raka segern. Helsingborg är ett lagbygge utan balans. Det mesta går på chans och lägena sumpas ständigt. HIF hade säkert 10 sådana här lägen. Inget gick ens på mål. Dessutom har Helsingborg noll fantasi. Nu fick istället högerbacken Roland Nilsson visa oanade skottalanger. Närmare så här kom inte HIF. Istället visade Norrköping mer fantasi i två anfall än hemmalaget gjorde i 55. Det här är det andra. Christian Bergström fick läget på en och en genomtänkt passning. Helsingborgs gulddrömmar försvann. Ikväll har Olympiapubliken all anledning att gnälla på sitt lag. Tre matcher ikväll. Elfsborg, Göteborg 0-1. Helsingborg, Norrköping också 0-1. Alltså Örgryte, Örebro 1-1. Norrköping med femte raka segern kliver nu upp på sjätte platsen. Helsingborg kvar på tredje och i toppen håller AIK undan. Och på onsdag är det ju dags för mästarna att på självaste Wembley ta sig an Arsenal i Champions League. Då är backen Thomas Gustafsson tillbaka i laget. Akademikern som valt att vänta med en proffskarriär utomlands och istället förlängt sitt kontrakt med AIK. AIK är ett oerhört bra alternativ. Och ska jag sticka iväg då vill jag att AIK ska ha en ersättning. 26 år, mitt i sitt livssäsong. Debut i landslaget, en av Sveriges bästa backar i regerande mästarlaget AIK. För Thomas Gustafsson borde allt i livet kretsa kring fotboll. Det har väl gått ganska bra. Kvittot är väl att Tommy har trott på att han fick spela en landskamp från start. Och jag vet att det är svårt att prata om sig själv så att säga. Men det är klart att jag har roligt ut på fotbollsplan. Det tror jag är oerhört viktigt för min egen del. Men mellan träningar, allsvenskan, Champions League och landslaget byter han skepnad och kliver in i en helt annan värld. Där byter han Stuart Baxters föreläsningar om fotboll till professorernas om ekonomi. På Handelshögskolan lägger han grunden till en framtida civil karriär. Studier är någonting som man har nytta av resten av livet. Då. Så att det tycker jag kändes ganska... Det var enkelt det valt efter när jag gått ut gymnasiet att plugga vidare. Vad är den största skillnaden mellan den världen och fotbollsvärlden? Att fotbollsvärlden har väl inte jätteinsikt på vad jag läser och de på skolan har ingen insikt vad fotboll är. Det ekonomiska sinnet verkar alltid ha funnits, liksom viljan att ge dygnet fler timmar. När han studerade i Winnipeg, ja, då fixade han pengar genom att spela proffsfotboll där. Och fick en första galna skotska tränare som skrek och gormade och sa att man skulle springa mycket och skällde. Så att, nej, det tycker jag, det gav mig mycket. Vilken chans att vänja dig alltså. Precis. På onsdag debuterar Thomas i Champions League. Mot Barcelona var han ju avstängd och fick sitta på läktaren. Idag genomförde han och AIK ett sista träningspass före avfärden till England och Wembley. Vi har fått lite första indikationer på ungefär hur de spelar så att vi kommer vara väl förberedda på onsdag. Lider du med Stuart som kommer att sitta där du satt senast? Ja men absolut, han är engelsman och då är Wembley ännu större. Så att det är klart att jag lider med honom. Och så golf. Igår var det ju Pierre Fulke och tidigt i morse slog Maria Hjort till borta i USA där hon vann sin största seger i karriären. Ja, nu är hon ett namn också i proffsvärlden. Maria, Mimmi, Hjort knockade konkurrenterna i Washington. En drömrunda med fem raka birdies i början banade väg för första segern i yrkeslivet. Jag har aldrig vunnit som proffs. Jag har haft mycket vinster som amatör men aldrig
Och det blir liksom proffs, för man tänker väl alltid, ja, ska jag lyckas att vinna? Är jag tillräckligt stark för att kunna vinna? Och sen när det så händer det är jätteskönt att kunna bevisa för sig själv att det går. Hjort vann med två slag före brittiskan Catriona Matthew. Fyra före Annika Sörenstam som blev delad trea. Annika kunde dock inte matcha Mimmi. Det var nästan som för Hjort. Ikväll tjuvstartade elitserien i handboll när svenska mästarna Drott tog emot fjolårets överraskning Alingsås. 24-23 stod det vid full tid. Innan dess hade detta hänt. Alingsås hade dominerat första halvlek efter bitvis läcker anfallshandboll. Här Teddy Nordling till Marcus Alm. Drotts målvakt Mattias Andersson hade inget flyt. Därför ledde gästerna med 13-12 i paus. I andra halvlek vände det. Anderssons målvaktsspel ökade markant i kvalitet. Och Drott började sätta allt fler lägen. Här Tobias Kyller. 24-23 till Drott. Egen boll i slutsekunderna när Teddy Nordling bröt. Hittade Marcus Sjöstedt. Marcus Alm på returen och Fredrik Brokopp i ryggen på Alm. Matchen var slut. Nästan slut när Teddy Nordling skulle lägga straffen som kunde ge Alingsås en poäng i premiären. Det blev 24-24 mellan Drott och Alingsås. Kvällens dubbel hämtar vi från Eskilstuna. Den första avdelningen var odramatisk i och med att favoriten nummer 1 Transin kunde hålla ledningen. Och det är just den positionen som har vunnit sina flesta lopp. Visserligen är han riktigt oinspirerad över upploppet, men håller ändå undan till en säker seger tillsammans med tränaren Fredrik B. Larsson. Mer spännande i DD2, där favoriten 7 Magine Buko fick bestämma tempot i ledningen. Trots det blev hon rejält utmanad över upploppet av nummer 9 Timing. 7 Magine Buko och Magnus Jakobsson, 9 Timing Örjan Kihlström stred sida vid sida och passerade mållinjen samtidigt. Två vinnare i DD2 och två rätta dubbelkombinationer. 1-7 som ger oddset 4,62 och 1-9 som ger oddset 13,16. Visst var det så, och imorgon är det mera sport förstås här i TV4. Hej så länge.